Hej där Rickard här och välkomna till ännu ett avsnitt av Hypixel på Skywars. Tvärtom. Så vi, idag är det, det har kommit massa uppdateringar till. Ja! Ja, kör! Så Skywars, mot Skywars! Ja! Ja! Did you go? Jag räddade dig. Prover you! Well! Jag hoppade. Whoops! Du dog inte? Nej, jag dog inte. I'm alive! And I'm hiding. Hjälp, Fredrik. Hjälp. Var är du? Jag är nere. Jag kommer. Han kommer hoppa ner och sen så måste vi blocka. Wow. Han hade kompis, han hade kompis. Jag vet. Har du blockat av? Va? Jag har blockat av, men vänta. Har du fucking blockat av? Vänta. Kom igen Rickard, Snälla, bygg. Nej! Rickard! Bygg. Kom igen, ja. Nej. Nej. Vänta. Så där, kom igen, Rickard, här. Ja! Jag är uppe. Fan, han ser mig. Jag lever också. Han kastar skit på oss. Så det är båda. Jag fick ner han. Ja! Och så den till killen där uppe. Rickard är så död. Jag har inga blocks, Fredrik. Fredrik har inga blocks. Vad fan? Här, vänta. Jag kastar. Kom igen! Nej, det går inte. Haha! Räckt! Nej, vad det? Oh my god. Det var sista. Lol. GG. Lexus, vad väntar du? Det betyder sämsta jävla gamen någonsin. Åh, mystery box. Jag har ingen mat. Alltså, han bara ber om det. Jag missar. Åh, wow. Oh, nej, den där är taskig. Alltså, han bad ju om det. Nej, Fredrik! Oh! Spridning, nej! Var? Han ska fan dö. Han är uppe på trädet. Han ska fan dö. Han har inte sett mig. Kill him. Va? Han... Lol, jag är typ död. Vänta. Jag är död, jag är typ död. What the fuck? Vänta, han hoppar ner. Drägga. Han har no knockback. Fuck off. Han har no knockback. Anti-knockback noob. Fuck off. Skriv fuck off till honom. Så fuck off. Men du är ju fan igen. Ja. Bara hoppa över. Fan. Missar du? Nej, min sprint bara, nej. Tänker inte funka. Kom igen Fredrik. Döda. Grydodo. Va? Lada. Nej. Sämst. Det, alltså lagget vet du. Det var lagg. Det var egentligen. Jag vet. Stand health där. Jag hörde splash push och bara nope, det är lava. Alltså vad fan. Nu är jag fan pissed off alltså. Rip. Nej! Trodde du verkligen att du skulle kunna hoppa där? Men det var ju ett block, Rickard! Det var ju så... Va? Var det? Ja! Jaha, oj. Ja. It's a trap! Va, jag glömde hoppa, nej! Du är så jävla sämst! Du är sämst. Oh my god. De måste bara, va? För de tog någon självmord. Aj, fuck it. Ja, men det var allt för jag sen ska. Okej, vi kör. Tack för att ni bygger för att ni tittat. Vi ses nästa gång. Glöm inte att gilla den här videon. Tumme upp om du tittar den. Och prenumerera för mer sånt här. Då ses vi. Ha det bra. Hej då. Hej då, Kerstin.